this in a hat? This is not a hat, so I thought that zombies were found to be. Men, can we not call them for, glider? Ja, men alltså, då kan ju de ta hand om varandra. Överlista är ännu en gång. Men det är som skit! Du måste ju för fan skita! Åh, är det den jäveln som har stinkit med hela skiten? Från och med nu är ni mina soldater. Så jävla mycket tjafs för ingenting alls. Och om inte vi kan ta oss ifrån zombisarna så kan ingen göra det.